I en liten stad omgiven av fjäll bor en man. Han heter Karl. Karl är en fattig man. Hans liv har länge varit svårt. Ofta saknade han pengar och mat, och många dagar visste han inte vad som skulle hända. Men idag är en annan dag. Idag är en dag full av hopp. Idag har Karl en anställningsintervju. Just det mötet kan ändra allt. Kanske får han ett arbete. Kanske får han ett nytt liv. Med den tanken går han tidigt på morgonen genom staden. Gatorna är ännu lugna, men många människor är redan på väg till jobbet. Karl bär en ren skjorta som är lite gammal. Han har gjort den så fin som möjligt. Hans skor är inte nya, men han har putsat dem noga. Han vill göra ett gott intryck. Hans hjärta slår snabbt. Han är nervös. Hans händer är lite fuktiga och många tankar snurrar i huvudet. Tänk om han får jobbet? Tänk om allt verkligen ändras idag? Han tänker på de sista månaderna. Det var tunga månader, inget fast jobb, lite pengar, ofta en tom mage. Nätter då han låg vaken och oroade sig. Dagar då han kände sig osynlig. Men idag känns inte som en av de dagarna. Idag känns speciell. Idag bär han på hopp. Ett litet men starkt hopp. Han tittar framåt och viskar. Det här är min chans. Hans röst är lugn men fast. Han vill tro på det. Han går snabbare. Stora hus dyker upp framför honom och staden verkar plötsligt större än vanligt. Karl andas djupt in. Luften är sval och hans hjärta dunkar högt i bröstet. Han är rädd, men han går vidare. Steg för steg. Han vill lyckas. Han vill arbeta. Han vill inte leva som förr längre. Idag kan allt bli annorlunda. Karl står framför en stor kontorsbyggnad och stannar kort. Byggnaden är hög och modern, mycket större än allt han känner. Dörrarna är av glas och han kan se sin spegelbild. Ett ögonblick tittar han på sig själv. Hans skjorta är ren men gammal. Hans skor är enkla. Han verkar liten framför denna byggnad. Han andas djupt in och går sakta in. Inne är det tyst och prydligt. Golvet blänker och varje steg låter högt i hans öron. Människor går snabbt förbi honom. De bär fina kläder, talar säkert och verkar utan bekymmer. Karl känner sig främmande. Han tänker kort att han inte hör hemma här. Hans händer skakar lite. Ändå går han vidare. Steg för steg. Han vill inte förlora denna chans. Han följer skyltarna på väggen, även om han knappt kan läsa dem. Han minns former och riktningar och hittar till sist rätt rum. En kvinna sitter vid ett bord och ser kort på honom. Vänligen vänta här, säger hon vänligt. Karl nickar och sätter sig försiktigt. Han sitter rakt, nästan stel. Han ser sig omkring, men allt är nytt för honom. Möblerna, ljuden, stillheten. Hans hjärta slår snabbt. Han försöker andas lugnt. Efter några minuter ropas hans namn upp. Han reser sig genast och går in i ett kontor. En man sitter bakom ett stort bord och ler svagt. Sätt dig, säger han. Karl sätter sig och försöker verka lugn. Samtalet börjar. Mannen ställer frågor och Karl svarar ärligt. Han säger att han vill arbeta, att han är pålitlig och villig att lära. Hans röst är lugn, men man hör hur viktigt det är för honom. Mannen nickar flera gånger. Det verkar gå bra. Karl känner hur hans hopp växer. Kanske fungerar det verkligen. Kanske är detta stunden han väntat så länge på. Då tar mannen ett papper och lägger det framför honom. Det här är kontraktet, säger han. Läs det gärna och skriv under här. Karl tittar på papperet. Många ord, små bokstäver, långa meningar. Allt känns svårt. Hans ögon rör sig långsamt över raderna. Han försöker förstå.
Men det går inte. Orden blir tomma för honom. De har ingen mening. Hans händer blir kalla. Hans hjärta slår snabbare. Hoppet i honom börjar skaka. Karl sitter tyst vid bordet och tittar på pappret. Hans ögon rör sig långsamt över raderna, men orden känns tunga och tomma. De betyder ingenting för honom. Han försöker koncentrera sig, men det går inte. Hans huvud blir varmt och samtidigt blir händerna kalla. Hans hjärta dunkar högt i bröstet. Han vet att detta ögonblick är viktigt. Mycket viktigt. Kanske det viktigaste ögonblicket på länge. Mannen på kontoret väntar lugnt. Sekunderna känns långa. Det blir tyst i rummet. För tyst. Karl känner trycket. Han vet att han nu måste säga något. Sakta lyfter han huvudet. Hans röst är låg och osäker. Jag kan inte läsa, säger han. Han pausar kort, som om han hoppas att det inte är sant. Sedan säger han ännu tystare. Och jag kan inte skriva. Orden hänger kvar i luften, tunga och obehagliga. Mannen bakom bordet ser på honom. Hans ansikte förändras genast. Det lilla leendet försvinner. Hans ögon blir allvarliga. Den varma stämningen i rummet blir kall. Det är ett problem, säger han lugnt, nästan utan känsla. Utan läs- och skrivkunskaper kan vi inte anställa dig här. Orden träffar Karl som ett slag, rakt i hjärtat. Ett ögonblick säger han ingenting. Han sitter bara där och känner hur allt inom honom faller ihop. Hans hopp går sönder. Långsamt. Tyst. Han nickar bara svagt. Vad ska han säga? Det finns ingen förklaring som kan ändra det. Inga ord som nu kan hjälpa honom. Han reser sig. Hans ben känns tunga, som om han bär något. Något osynligt, men mycket tungt. Han vänder sig om och går mot dörren. Varje steg är svårt. När han öppnar dörren hör han en låg röst bakom sig. Förlåt. Men de orden hjälper inte. Ute i korridoren är det ljust och lugnt igen. Människor går förbi, precis som förut. De skrattar, pratar, arbetar. För dem har inget ändrats. Men för Karl är allt annorlunda. För några minuter sedan hade han fortfarande hopp. Nu är det borta. Helt borta. Det känns som en dröm som plötsligt tar slut. Han går långsamt genom byggnaden och ut. Den stora dörren öppnas och kall luft möter honom. Han stannar kort, som om han först måste förstå vad som hänt. Sedan går han vidare. Hans axlar är tunga, blicken går nedåt. I hans huvud finns bara en tanke som kommer om och om igen. Jag var så nära. Karl sätter sig långsamt på de kalla trappstegen framför huset. Den stora dörren bakom honom stängs tyst, som om ett kapitel i hans liv tar slut. Framför honom fortsätter livet, helt normalt, som om inget har hänt. Människor kommer och går. Några skrattar, andra pratar i telefon. Många bär väskor eller mappar. De har arbete. De har ett mål. Karl sitter bara där. Hans axlar hänger ner, som om de har blivit för tunga. Hans händer vilar stilla på knäna. Han tittar ner i marken och rör sig knappt. I hans huvud är det tyst, men hans hjärta är tungt. För några minuter sedan hade han fortfarande hopp. Ett riktigt hopp. Nu är det borta. Helt försvunnet. Han tänker tyst. Varför är mitt liv så? En man i kostym går snabbt förbi utan att titta på honom. En kvinna stannar kort, ser på honom som om hon vill säga något, men går ändå vidare. Ingen stannar. Ingen frågar. Ingen hjälper. Karl känner sig osynlig. Han sitter mitt i staden, omgiven av människor, men är ändå helt ensam. Hans mage kurrar svagt. Nu känner han hungern igen. I morse åt han inget. Han tänkte bara på det här mötet. Bara denna enda chans. Och nu är även den borta. Han lyfter långsamt blicken mot den stora byggnaden.
För kort tid sedan var han där inne, så nära ett nytt liv, så nära att ändra allt. Nu sitter han ute, precis som förr, kanske ännu värre än förr, för nu vet han hur nära han var. En kall vind blåser genom gatan. Karl drar sin tunna jacka tätare kring sig. Han känner kylan, men ännu starkare känner han tomheten i sig. Han andas långsamt ut. Tiden går vidare, människorna går vidare, men för honom står allt still. Han vet inte vad han ska göra nu. Inget arbete, inga pengar, ingen plan. Bara denna stund och en lång, tom dag framför honom. Och djupt inom honom växer en tyst rädsla att morgondagen blir likadan. Karl sitter fortfarande på de kalla trappstegen och tittar ner i marken. Tiden går långsamt, nästan som om den står still. Människorna passerar honom vidare, precis som tidigare. Steg, röster, rörelse överallt. Men för Karl känns allt tungt. Hans huvud är tomt. Hans hopp har blivit litet, väldigt litet. Då sätter sig plötsligt någon bredvid honom. En främmande man. Karl märker honom knappt först. Mannen säger ingenting. Han sitter bara där och tittar rakt fram. Ett ögonblick är det tyst mellan dem. En lugn, ovanlig tystnad i en bullrig stad. Karl lyfter långsamt blicken och ser kort på honom. Sedan tittar han bort igen. Efter några sekunder stoppar den främmande mannen handen i sin ficka. Han tar fram något. Det är bananer. Gula, färska bananer. De ser rena och fina ut. Mannen håller dem kort i handen och räcker dem sedan till Karl. Här, säger han lugnt. Karl tittar förvånat upp. Hans ögon blir större. Till mig? Frågar han tyst, nästan misstroget. Främlingen nickar bara. Inga stora ord. Inget långt samtal. Då reser han sig bara och går, utan att vända sig om. Karl sitter kvar och håller bananerna i händerna. Han tittar länge på dem. Hans hunger är stark. Mycket stark. Hans mage gör ont. Hans fingrar rör sig långsamt, som om han snart tar en. Han föreställer sig hur den smakar. Hur gott det vore att äta något. Men då stannar han. Något i honom stoppar honom. Han tänker efter. Om han äter dem nu, är de strax borta. Då är allt som förut igen. Kort mätt, sedan tom igen. Hungrig igen. Fortfarande ingen plan. Han tittar åter mot gatan. Många människor går förbi. Några ser trötta ut, andra har bråttom. Några bär mat i handen. Några köper något. Karl studerar dem noga. Då får han en tanke. Först mycket tyst, sedan klarare. Dessa människor har pengar. Dessa människor köper saker. Kanske kan han också dra nytta av det. Långsamt ställer han sig upp. Hans ben är ännu svaga, men han står kvar. Han tittar på bananerna i sin hand. Sedan tittar han åter på människorna. Hans hjärta slår snabbare. Men den här gången är det inte bara rädsla. Det finns något mer. Något nytt. Kanske är det en idé. Kanske är det en chans. Karl står vid vägkanten och håller bananerna hårt i handen. Han ser på människorna som passerar. Många har bråttom. Ingen lägger märke till honom. Hans hjärta slår snabbt, mycket snabbare än vanligt. Hans tankar är högljudda. Tänk om ingen köper. Tänk om allt är ett misstag. Ett ögonblick vill han gå därifrån och äta bananerna själv. Det skulle vara lättare. Mindre rädsla, mindre risk. Men han stannar kvar. Han andas djupt in och försöker vara modig. Bananer. Färska bananer, viskar han. Hans röst är osäker och nästan ohörbar. Människorna går vidare. Ingen stannar. Karl känner hur tvivlet växer igen. Hans händer blir fuktiga. Han tittar kort ner på marken. Kanske var det en dålig idé. Kanske hör han inte hemma här. Men han lyfter långsamt huvudet igen.
Han vill inte ge upp. Inte idag. Inte efter allt. Den här gången talar han lite högre. Bananer. Färska bananer. Några människor vänder sig om kort. Ett par tittar på honom. Men de går vidare. Tiden går. Minuterna känns långa. Karl står kvar. Han rör sig knappt. Hans hopp krymper igen. Då plötsligt stannar en kvinna. Hon tittar på bananerna och sedan rakt i hans ögon. Vad kostar en? Frågar hon lugnt. Karl är tyst ett ögonblick. Hans huvud arbetar snabbt. Han säger ett pris. Kvinnan nickar utan att tveka och räcker honom pengar. Karl tar dem försiktigt i handen som om de kunde försvinna. Det är inte mycket, men för honom känns det stort. Väldigt stort. Han ger kvinnan en banan. Kvinnan ler kort och går vidare. Karl står kvar. Han ser på pengarna i sin hand. Hans hjärta känns plötsligt lättare. Något i honom förändras. För första gången på länge har han tjänat något själv. Ingen gåva. Ingen slump. Det var hans beslut. Hans idé. Sakta sprider sig ett litet leende över hans ansikte. Mycket försiktigt. Kanske fungerar det verkligen. Kanske kan hans liv ändå förändras. Nästa dag står Karl igen vid gatan. Den här gången håller han fler bananer i handen. Han har köpt dem för pengarna han tjänade igår. När han står där känns allt fortfarande nytt, men inte lika främmande som dagen före. Rädslan finns kvar, men den har blivit mindre. Han vet nu att det kan fungera. Bananer! Färska bananer! Ropar han, lite högre än igår. Hans röst är klarare. Människorna hör honom. Några vänder sig om, några stannar. Alla köper inte, men tillräckligt många. Karl märker det genast. Något förändras. På kvällen räknar han sina pengar. Det är mer än igår. Han tittar länge på dem. Inte bara på pengarna, utan på vad de betyder. Det är en början. De nästa dagarna fortsätter han. Varje morgon går han upp tidigt. Varje morgon köper han nya bananer. Och varje dag ställer han sig igen vid gatan. Ibland är det svårt. Ibland passerar folk bara. Vissa dagar tjänar han lite. Men han ger inte upp. Inte längre. Han har lärt sig något. Om han stannar kommer någon till slut. Om han fortsätter händer något. Sakta förstår han gatan. Han märker när många människor kommer. Han märker var han ska stå. Och han märker hur mycket han kan ta för sina bananer. Efter ett tag känner folk igen honom. Några kommer varje dag till honom. De hälsar på honom. De frågar hur han mår. De litar på honom. Karl känner sig inte längre osynlig. För första gången på länge hör han till. Hans liv ändras steg för steg. Han tjänar mer pengar. Han kan köpa mat när han vill. Han behöver inte längre somna hungrig. Hans kläder blir bättre. Hans hållning blir starkare. Han går rakare. Senare säljer han inte bara bananer. Han har också annan frukt. Hans lilla plats vid gatan blir större. Av en man utan plan blir en man med en idé. Och av en liten idé växer sakta en riktig butik. Efter ett tag har Karl inte längre bara en liten plats vid gatan. Nu har han ett riktigt stånd. Ett stadigt tak skyddar honom mot sol och regn. Hans stånd är stabilt, prydligt och rent. Frukterna ligger fint bredvid varandra och allt ser inbjudande ut. Människorna stannar gärna. De känner honom. De litar på honom. Några kommer varje dag. De pratar med honom, skrattar med honom, frågar om hans dag. Karl säljer inte bara bananer, utan många sorters frukt. Äpplen, apelsiner och mer. Hans utbud blir större, precis som hans mod. Han arbetar varje dag, ofta många timmar, men nu känns det annorlunda. Han är inte längre bara trött.
Han är stolt, verkligen stolt. På kvällen räknar han sina pengar och ser att de räcker. Mer än nog för mat, kläder och ett bättre liv. Han behöver inte längre tänka om han har råd med mat. Den känslan är ny för honom och den är stark. Hans kläder har blivit bättre. Hans skor är nya. När han nu går genom gatan går han med rak rygg. Människorna ser honom. De hälsar på honom. Några stannar och pratar med honom, inte som främlingar utan som vänner. Karl är inte längre osynlig. Han hör nu till. Den lilla platsen blir senare en liten butik. Ett riktigt ställe med väggar och tak. En plats som är hans. Karl har nu ett hem, en varm säng och ett lugnare liv. Ibland står han stilla och tänker. Han minns dagen framför den stora byggnaden. Ögonblicket då allt verkade slut. Dörren som stängdes. Då trodde han att allt var förlorat. Idag vet han att just där började något nytt. Det var inte slutet. Det var början. En dag kliver en välklädd man in i Karls butik. Redan i dörren stannar han kort och ser sig noga omkring. Hans blick går över frukten, över ordningen, över människorna som handlar. Man ser att han är imponerad. Du har en fin butik, säger han vänligt. Karl ler lugnt. Tack, svarar han. Hans röst är lugn, nästan stolt, men inte hög. De två börjar prata. Besökaren ställer frågor och Karl svarar öppet. Långsamt berättar han sin historia. Han talar om förr, om gatan, om hungern, om de tunga dagarna utan hopp. Han berättar om det höga huset, om stunden då han nästan fick jobbet, men sedan miste det. Hans röst blir kortare och mjukare när han talar om det. Sedan fortsätter han. Om bananerna. Om den första idén. Om den första försäljningen. Om den första lilla framgången. Och om hur allt växte långsamt. Besökaren lyssnar uppmärksamt. Han avbryter inte. Till slut nickar han långsamt. Det är verkligen en stark historia, säger han. Du har nått mycket. Karl säger inget, men i hans ansikte syns det att orden betyder mycket. Sedan tänker besökaren kort och ställer en sista fråga. Säg, vad skulle du vara idag om du kunde läsa och skriva? Ett ögonblick blir det tyst. Karl ser lugnt på honom. Han ler svagt, nästan omärkbart. Han tänker kort, men inte länge. Sedan svarar han lugnt och klart. Då skulle jag nog vara en anställd.